Walla bror, chilla till dig. Jag tar den. Det är bra, flytta på dig, ja. Jag sa jag tar den. Älskling, jag måste verkligen prata med dig alltså. Ey, jag är mitt uppe i match, ja. Vad är det? Du snälla, lägg undan spelet och lyssna i en sekund. Okej. Bänka dig där. Jag lyssnar. Walla, jag lyssnar. Bror, ta den så länge, ja. Jag vet inte vad jag ska göra. Är jag romans eller varför gråter du för? Man ringde mig nyss. Min kusin har blivit inlagd igen på sjukhuset. Jag vet inte om man klarat sig. Bå, knas walla. Men tänk inte på det. Ey, flytta på dig! Driver du med mig? Driver du på riktigt med mig? Ja, jag är seriös alltså. Ta en kartodram eller någonting. Jag kan fixa en grabb, han kan fixa det, ja. Jag sa att jag kunde fixa en korta tram till dig, ja. Vad mer vill du att jag ska göra? Gå ner på knä och buga för dig? Eller slicka dina tår, ja? Ja, skit i, jag vill inte ens veta oss. Jag vill inte... Du ska gå, ha? Ja, du ska vara som va? Ja, vi får se. Vadå vi får se? Skämtar du med mig, eller? Du är så fucking känslokall, driver du? Jag berättade nyss om min... Ey, vadå känslokall, ja? Jag öppnar upp mina kontakter för dig, ja. Jag sa till dig nyss, jag kan fixa en tramkarta till dig. Du går härifrån gråtandes, walla, man kan tro du har mens eller något, ja. Okej, det är så va? 1-1. Ändå skitful, alltså.